Det finns två sätt att leva kärlekslivet idag. Antingen så spelar du efter verklighetens regler, alltså biologi, ålder, attraktionspsykologi. Eller så spelar du efter Instagram-reglerna. Filters, likes, du förtjänar det bästa queen. Gissa vilken av de här två som vinner i längden. Evolutionspsykologen Dr. David Buss har lagt 30 år på att samla data om hur kvinnor och män väljer sina partners. Rollo Tomassi, Ryan Stone, Richard Cooper, Orion Taraban, Mystery och Neil Strauss. Alla säger samma sak. Bara med olika grader utav fula ord egentligen. Det finns en sexuell marknad. Du har ett sexuellt marknadsvärde och det här förändras över tid. Och naturen, den bryr sig precis noll om vad du tycker om det här. Det här avsnittet är lite som fusklappen till det här. Den som kvinnor betalar priset av att ignorera och som män förstör sina liv genom att inte läsa. Låt oss börja med den här bilden ifrån HomeMath. För män så är det väldigt enkelt. Det finns en skala, 0 till 10. Hur mycket tänder jag på henne? I det högsta fältet. Det här är tjejen som jag vill visa upp. Jag vill behålla, jag vill investera i. Det här är kvinnan i mitt liv. Sen har vi mitten här. Hon duger för en dejt. Kanske 2. Vi får se. Jag har henne lite på halster. Sen har vi det lägre fältet här. De här, de glömmer vi bara. De stoppar vi undan. Det här är, nej. Sen så har vi faktiskt en ren lustzon också. Bara sex, inget mer. Det finns inga krav. Man tittar inte ens på attraktionsstapeln. Tänk 43-ragget. Det kan vara allt ifrån en fotomodell, det är väl trevligt, men hon är en horribel personlighet. Eller så är den mörken stubb i bra belysning. Liksom. Kvinnor då? Jo, de har ju 2 sådana här skalor. De har också en attraktionsskala. Hur mycket pirrar det till? Men de har ju också en säkerhetsskala. Hur trygg, stabil och användbart är det här på sikt? Det är därför kvinnors rutnät, det här med 1, 2, 3 zoner som killar har. Det ser mer ut som en Excel-fil hos kvinnor med väldigt många rutor. Prince Charming finns. Det är liksom mannen hon drömmer om. Vi har min man-zonen. Vi har vänskapszonen. Vi har situationszonen. Vi har bad boy-zonen. Vi har misstagszonen. Och där faktiskt tyvärr de flesta män hamnar, det är spökzonen. Eller icke-människor skulle man nästan kunna se det som kvinnor. De där som bara lever i bakgrunden. Buss visar att kvinnor kör dubbelstrategi här. En del i dem jagar de attraktiva generna och en annan del i dem jagar den trygga investeringen. Ryan Stone säger att lustmätaren och trygghetsmätaren, de pekar ofta åt olika håll. Och vad är problemet i det här? Män har ju en väldigt enkel egentligen. Vill jag eller vill jag inte mäta det? Kvinnor däremot, de sitter ju med 2 rattar och försöker liksom maxa båda, men de hänger ihop med varandra eller så spretar de isär. Det är väldigt svårt att balansera. Samtidigt som social media överallt skriker du kan få allting queen samtidigt också och hur länge som helst. Nu in med Rollo Tomassis diagram över sexuellt marknadsvärde. Här ser vi kvinnokurvan. Den skjuter upp som en raket i sina tonåren. Den toppar runt 21-24 år och sen så planar den ut och sjunker gradvis. Mannakurvan, den startar pinsamt lågt skulle man kunna säga. Stiger långsamt med pengar, muskler, erfarenhet, status och toppar av i slutet av 30-årsåldern. Buss bekräftar mönstret. Men de värderar ungdom och fertilitet. Kvinnor, de värderar status, ambition, resurser, karaktär. Översatt så blir det att kvinnor, de får sitt marknadsvärde i förskott skulle man kunna säga. Men de får den lite på avbetalning. Och här kommer tyvärr ironin i det hela. När kvinnor toppar biologiskt, då får hon mest uppmärksamhet ifrån män som befinner sig på toppen av sin skala eller är precis på väg dit. Det är då partyåren sker. Resorna, nattklubbarna. Han är så toxisk men så hetfasen. De har sex för att få bekräftelse, status, revansch, spänning, tristess. Sen går tiden.
Rollo kallar det för att man kommer till uppvaknandefasen. Denna sker runt 28 till 32 år. Plötsligt nu så är Bad Boys inte alls lika kul. Nu låter det, jag vill ha en man som är emotionellt mogen, stabil, redo att satsa. Vad är problemet med det här då? Ja, den mannen, han har ju lagt 10-15 år på att bygga sitt värde och har nu sina helt egna valmöjligheter. Medan hon tänkte, jag kommer alltid få mer uppmärksamhet. Mitt värde är stabilt. Då tänkte naturen, nej, du får bara mer uppmärksamhet från män som är ute efter någonting på kort sikt. Det här visar Dr. David Buss i boken The Evolution of Desire väldigt tydligt. Män har helt separata mekanismer. En för kortsiktig och en för långsiktig sex. Att han vill ligga betyder inte att han vill stanna. Tomassi, Cooper och Ryan, alla beskriver att sexuellt intresse det är helt gratis. Men investering, det kostar. Många kvinnor förväxlar tyvärr de här två. Och konsekvensen? Det är att det lever som om 20 år och 35 år är precis samma på marknaden. Men det är det inte. David Buss visar att ju fler potentiella partners vi har, eller upplever oss ha, desto mer selektiva blir vi. Och desto mer missnöjda blir vi. Lägg på det här med Instagram då. En helt ordinär, vanlig, attraktiv tjej får mer sexuell uppmärksamhet digitalt än vad en hel by fick på stenåldern. Hennes referensramar blir elitkillar i hela världen, lokala killar, ex, följare. Hypergamin blir global. Och för er som inte vet vad hypergami betyder så är det att kvinnor väljer nästan alltid uteslutande män som är på hennes nivå som hon uppfattar den eller över sin nivå hellre. Det här liksom driver upp kvinnans kravlista på män. Så han ska vara lång, vältränad, tjäna bra, social, rolig, trygg, dominant men mjuk, spontan men stabil och gärna hundälskare också. Under tiden så får majoriteten av män knappt några matchningar överhuvudtaget. Då får vi två grupper. En liten klick toppmän som lever livet som i boken The Game. Det är överflöd, det är rotation utav kvinnor, det är totalt noll incitament att binda sig. Och sen har vi en väldigt stor grupp män som lever som i boken Why Women Deserve Less utav Myron Gaines. De betalar för dejter, de skriver långa romaner, kärleksfulla sms. De gör allt men får ingenting. Och för kvinnorna blir konsekvensen att det blir en helt snedvriden kalibrering. Man vänjer sig med att kunna uppgradera män. Man investerar känslor i män som aldrig någonsin har valt henne. Man bränner sin möjlighet till pairbonding som Dr. David Buss säger. Genom att gång på gång binda sig till fel män. Alltså man tappar lite. Tänk som en tejplapp man sätter på och drar bort, sätter på och drar bort. Tappa lite lim varje gång. Tyvärr blir det så här för många kvinnor. Att det som fäster slits bort hela tiden. Och vad är kvar sen? The Dangerous Passion-boken utav Dr. David Buss visar att ju fler tidiga relationer och affärer, desto mer svartsjuka, misstro och relationsproblem kommer ske. Kort sagt, ju mer du leker av dig under dina bästa år, desto svårare och svårare kommer du få att lita på någon senare. Det här är absolut inte för att du är ond eller dåligt på något sätt. Det här är för att ditt nervsystem har tränats för drama istället för hållbar kärlek. Nu till männen då. Medan kvinnor drunknar i digital uppmärksamhet så drunknar faktiskt männen i digital ersättning. Det är porr, det är gaming, det är dopamin. De flesta böcker om pornografi är överens. Män som lever via skärmen, de minskar sin motivation, de saboterar sin förmåga att tända på riktiga kvinnor och tränar gärna på en ständig rotation istället för fokus. Mystery, han lärde ut pre-selection, förvaldhet på svenska ungefär. Det går ut på att kvinnor drar sig till män som andra kvinnor redan har valt. Porren, den gör faktiskt motsatsen. Du sitter ensam och tittar på andra män som får all action så att säga. Richard Cooper och Ryan Stone säger att inget utav det där bygger ditt värde.
Du konsumerar andra mäns resultat istället för att skaffa dina egna resultat. Så medan kvinnorna förlänger sina festår på Instagram så förlänger män sin pubertet framför skärmen, skulle man kunna säga. Båda tror att sen löser det sig. Sen gör det inte det. Dr. David Buss säger: kvinnor attraheras av status, kompetens, dominans utan brutalitet, resurser, pålitlighet. Rollo Tomassi: livsuppgiften måste komma först. Richard Cooper: bli farlig men kontrollerat farlig. Ryan Stone säger: bygg din egen ram. Och Ryan Taraban: relationer handlar om värdeutbyte. Mystery och Strauss: social kompetens och självförtroende, det är träningsbara saker. Översatt så blir det här: sluta bygg dig själv för kvinnor. När du gör allt för att få en tjej så signalerar du inget annat än låg status. Bygg ett liv som står på egna ben. Ekonomi, din fysik, din sociala förmåga, din disciplin. Ram först. Du måste bygga din egen ram. Relation sen. Vet du inte vem du är utan henne, då kommer du förlora dig själv med henne. Du ska bli attraktiv som en bieffekt, inte som ett huvudsyfte. Män som gör detta, de kommer mer ofta i alla fall hamna i Prince Charmings-rutan hos kvinnor. Inte för att de är perfekta, utan för att de står stadigt när alla andra faller. De här snubbarna som springer runt med lånta fjädrar, skulle man kunna säga. Tänk dig, springer runt som påfåglar med en fejkad fjäderdräkt. För kvinnor så är budskapet lika hårt. Uppmärksamhet är inte kärlek. Likes och direkta meddelanden betyder inte respekt. Tid, det är din största fiende på marknaden. Din personliga utveckling, den kan fortsätta. Din fertilitet och attraktionspik, den fortsätter inte. Att ha många tidigare män, det kommer påverka din framtid. Forskning visar att det leder till mer svartsjuka, mer misstro och lägre relationsnöjdhet senare i livet. Du kan inte spela som om du är 22 år när du är 32. I boken Why Women Deserve Less: män ska sluta överinvestera i kvinnor som inte visar respekt, lojalitet eller en vilja att bygga. Det här rådet gynnar kvinnor också, för det tvingar dem att växa upp på samma sätt som män faktiskt måste växa upp. Om vi fortsätter så här. Kvinnor jagar toppmän online, medan deras offline-alternativ krymper. Män jagar dopamin och fantasi istället för att bli män som faktiskt betyder någonting. Och vad blir resultatet? Jo, fler singelhushåll, fler trasiga relationer, mer misstro, mer bitterhet och mer kölskrig, skulle man kunna överdrivet nästan säga. Kvinnor som kalibrerar sig efter verkligheten kommer välja bättre män än tidigare och mindre drama i sina liv. Män som kommer bygga sig själva får både valmöjlighet och karaktär nog att hantera kvinnorna i sitt liv. Taraban säger att värdet av den andra uppstår bara när båda två har någonting verkligt att erbjuda. Den sexuella marknaden bryr sig inte överhuvudtaget om dina åsikter. Den bryr sig bara av ditt beteende över tid. Kvinnor, er största fiende, det är tiden, illusionerna och tron på att alternativ, det är oändligt. Men er största fiende, det är lathet, självbedrägeri och tron om att snällhet, det räcker. Man måste förstå, och det här säger jag med största allvar. Vi måste förstå att vi fungerar så evinnerligt mycket bättre tillsammans än isär. Men bara om vi spelar samma spel. Jag heter Jonas. Det här är HJ Relationer.
Här pratar vi inte om sagor, här pratar vi om verkligheten som du förr eller senare kommer krocka med. Gilla det här avsnittet, dela och prenumerera. Och har du tankar och åsikter om avsnittet, skriv ner det här nedanför. Glöm inte att ta hand om era nära och kära nu, det är det viktigaste ni har.